Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg. Idag är det fredag och min vän Angelica kommer till Göteborg. Och jag har packat min resväska, den står här ute någonstans. Där står den. Och vi ska åka, eller jag ska åka in till Göteborg om några minuter. Och träffa henne. Hon kommer med tåget klockan 13:40 tror jag det var. Och vi ska synas där för att. Vi ska sova på hotell i 2 nätter, gå på spa, gå på Liseberg. Och jag tänkte att ni skulle få följa med. Vi ska ha så himla trevligt, så himla roligt. Och ni kommer att få följa med. Angelica kommer också att vlogga. Men hon har ju en engelsk kanal. Så hon vloggar väl på engelska. Men om ni vill se mer så kan ni kika in på hennes vlogg. Men nu ska jag ta mina grejer och åka. För er som inte vet det, så är vår hund nyopererad. Vid den här tidpunkten ni får den här videon, vilket är lite tid framåt i tiden, så hoppas jag att Harley mår bättre. Men Harley är nyopererad idag. Det är dag nummer 3 idag efter operation, eller 2,5 beroende på hur man ser det då. Han mår ganska bra. De är ute och kissar nu. Han har då opererat urinblåsan och lite så. Så det har varit lite dramatiskt. Men han är med sin husse hela helgen, så det kommer bli superbra. Jag har såklart tänkt 17 gånger, borde jag ställa in. Men jag är ju i Göteborg, så händer det någonting eller Fredrik behöver stöd så är jag inte så långt bort liksom. So it's fine. Jag är bara 10 minuter typ med spårvagnen bort från hotellet, så it's fine. Jag försöker övertala mig själv i alla fall det. Det är så himla svettigt idag. Men det är också fine. Nu har jag lämnat min lugna vrå hemma. Fredrik är då hemma med min lilla sjuka boven och jag är på väg till tåget. Det är alltså, jag har bara en sån här liten väska på mig och min nya Buffalo's own. Och jag hoppas, det är väldigt fint väder, men det är också ganska molnigt och det ska regna ikväll. Men det är väldigt, väldigt tjockt och varmt i luften. Så vi får se, men det här kommer bli jätterolig helg. Det finns så mycket vi ska hinna med och det ska bli jättekul. Så som sagt, först ut är att träffa Angelica givetvis. Och sen får vi ta det som det kommer. Jag har hittat en vän. Vi vloggade precis på hennes kanal och då är det på engelska, men nu kommer vi vara så här, hela vloggarna kommer bli svengelska för vi kommer glömma vilken vi ska vara. Det är du och jag och Victoria Silvestedt i hel helg. Yes, det är kvalitet. Nu ska vi, Angelica har kommit nu precis. Nu ska vi äta mat. Jag dricker 2 koppar kaffe och äter ett tuggummi då. Jaha ja, då är hon igång. En champagneglas då, det var eller ett. Jag köpte vin som jag inte tog med. Men det finns vin i Göteborg. Men jag hade inte fått plats med den, så jag förstår inte. Jag har blivit en sån person som packar punkt. Och jag pratade ändå med Josefin igår om att du är så jävla duktig, vad heter det, packare. Duktig packare, men jag är ju uppenbart maximerat. Men jag har också, fyllt min. I den här stan. Jo, så är det ju. Men nu ska vi i alla fall gå och käka. Är du sugen på någonting speciellt? Nej, jag är hungrig. Nej, då ska vi inte kräsen. Ja, då ska vi hitta något bra. Nu, det blev asiatiskt, hon tar fram samma kamera som jag har. Det här kommer bli en dubbelvlogg, ni behöver kanske inte titta på båda. Men, titta på båda, vi behöver våra AdSense. Ja, asiatisk buffé blev det i alla fall. Den här är supergod, så det här blir nog bra tror jag. Men så kan vi inte vara. Men gud! Men hallå! Nu har vi ätit klart och är vid korsvägen. Här ska vi ju då upp. Och sova på Gotia, eller vi ska inte sova nu, men vi ska checka in oss och sova, och sen så ska vi ju ikväll på Liseberg, så det ska vi ju göra nu. Nu ska vi se till att inte bli påkörda. Det är mission nummer 1. Vi får se hur det går. Jag var så upptagen med mitt eget vlogg. Ja. Jag litar inte på hon som inte bor i storstan. Hej. Okej, nu fick vi gå över. Nej, jag bara skojar. Det är ju inte så att du bor på landet så, men liten stad bara. Angelica fick äran att vlogga först. Nu är vi i rummet. Gud vad fint rummet var verkligen. Det är så fint. Alltså vi bokade typ deras standardrum och ett upp. Ingen svit eller något. Nej. Utan en så här, bara ett lite finare rum där vi ändå ska vara här 2 nätter. Det var liksom vuxenpoäng. Vi är vuxna personer och vi vill ha vuxen. Toan är fin och som jag sa i Angelicas vlogg, lots of places to store our crap. Väldigt fint. Inget badkar, skönt. I don't like that. Nu ska vi... Nej, nu ska vi fräscha upp oss lite. Mitt hår har exakt lagt sig överallt. Jag hade lockat allting jättefint innan. Ja, har du sett mitt hår eller? Jo, det är väldigt pretty. Jag har en så kallad hobobun. Angelica represents. Så nu ska vi fräscha upp oss lite. Och Josefin, nu vet inte jag, jag kommer aldrig veta vad vi har sagt i din vlogg och vad vi har sagt i min vlogg. Så att man kommer... Så om det är någonting som blir oklart så är det...
forever Angelicas fel. Jag kan sätta er här lite. Så, nej det var inte alls bra. Ni är jättelångt ner, men alltså varför ser jag ut som att jag är 323 år gammal? För att hon är 323 år gammal! Hon har inte sagt något! När Fredrik hjälpte mig att boka hotellet bara via hans hotellsgrej. Och då frågade Fredrik, är Angelica över 25? Och jag bara, hon är så gammal! Vill du berätta för min vlogg hur gammal du är, Angelica? Jag är 37 år gammal. Det kan man fan aldrig tro. Hon är som 14 i sinnet. Och det är det bästa av allting. Man ska matcha med dem man är, vet ni. Så är det. Hon har sin bougie. What kind is this? Is this, är det här Fendi? Det är Fendi. Jag gissade rätt. Oh my god. Jag har Åhléns. Ja, så är det. Men du lägger med dina pengar på vettiga saker och jag bara, jag lägger mina Fendi pengar på Fedora och hotellrum. Kommer någon nu? Välkommen. Vi fick besök av vaktmästaren. Hej, vill ni ha er rätt safe? Men vi lämnar väl inga värdesaker här liksom så. Nej, vad är det som är värt någonting? Ja, det håller ju precis åt min Fendi. Men den ska du väl förhoppningsvis ha med? Ska jag verkligen ha Fendi på Liseberg? Nej, förlåt, det kanske du inte ska. Men jag har ingen annan väska med mig. Eller så blir det. Men jag har faktiskt packat ner en ryggsäck. Och det här är min maträtt. Som jag aldrig provat. Jag har aldrig provat. Men den var jättefin. Men jag packade ner, Angelica, en ryggsäck. Vi skulle, för jag tog med en jacka också ifall att det regnar på Liseberg. Så för jag, den här är ju ganska så här fladdrig. Mm. Vi skulle kunna lägga våra saker i ryggsäcken om vi inte vill ha handväskor. Det kan vi bestämma som vi vill. Jag måste nog byta om, alltså jag är typ som en... Men jag kanske också ska byta om så kan den här torka, så kan jag ha den här i morgon igen. Oh, doesn't matter. Jag ska i alla fall fräscha upp för jag har smetat ut det här. Det var inte så bra, jag vet inte vilken mascara jag använder. Jag har en vloggiga hylla. Oh, perfect vloggit. Jag skulle vilja locka om mitt hår, men jag tror inte att det går när det är så fuktigt. Angelica står och... Jag har tänkt att jag ska... Men... Jag vänder mig om lite nu, precis när jag stod och pratade här. Angelica trodde jag pratade med henne, så hon bara kom ut nästan helt naken och bara... Hello? Hello? Men, jag står i alla fall nu. Jag har... Jag är här för att demonetize dig. Jag ska inte få några jävla pengar, det ska hon veta. Men Angelica i alla fall står och sminkar sina ögon lite grann. Jag har fixat till lite grann. Jag ska... Går ner och hämta Jossan snart. Jag tror att hon borde vara här snart. Jag... ja, vid klockan 17 i alla fall så är det time for Liseberg. Vi har kvällspasset liksom, så man kan inte komma tidigare. Och nu är klockan 3:30 bara. Så det är gott om tid. Det finns ingen minibar eller? Vi tänkte dricka lite vin, men jag tror inte att det gjorde det. Vad i helvete. Nej men, jag hade inte... Det är fancy fel, man ser gömt det bakom massa hemlighet. Ja då, här var det gömt så. Här ska vi se. Det står lite rödvin, det står lite kol, här står det, vet du. Prosecco. Vi får se, vi kanske ska bjuda in oss i den här minikylen. Gud vad skönt att vara här. Åh, kan stå vid öppen. Kommer du sova med öppen kylskåpsdörren? Eco-friendly. Eco-friendly. Men så här, du ser ju inte ner. Nej, för du ser inte ner. Nu har vi, nu står vi, jag ska göra så här så att det inte är motljus, vi byter. Hej! Jossan har kommit, hey. Henne känner ni. Angelica har ni också träffat om ni har varit med länge såklart, men... Jag är faktiskt den viktiga här. Ja. Det är hon som är på in semester. Så är det, Jossan har solat sen ni såg henne sist. Ja. Här var dina tuttar, förlåt. De är också solade, inte lika mycket dock men... Okej, okay. Vill du visa dem eller du känner till det? Ni kan göra det sen kanske. Okej, lite senare på kvällen får vi se. Du sa ju att jag inte fick demonetize dig. Nej men hon får ju givetvis. Men mina tuttar? Ja, nej. Nej, okej. Okay. De har du betalat för mycket. De var dyra. De visar vi inte upp här. Nej, så nu har i alla fall Jossan kommit. Vi får inte gå till Liseberg för som en stund. Så nu ska vi väl bara hänga här en stund. Vi får se om Jossan överlever. Vi är på 16:e våningen och vi har redan mobbat Josefin att hon... Hon badar av sig nu. Det är jobbigt nu. Men det är fint. Ja, det är fint. Väldigt fint. Göteborg bjuder på det finaste vädret som vi ska. Nu ska vi precis... Det har varit sol ända tills nu. Nu ska vi faktiskt gå ut. För nu ska vi till Liseberg. Och det ösregnar ute. Så bra. Jag ska nog ta på mig jackan då. Jag hade inte tänkt att ta någon jacka. Men jag tror jacka är safe. Men jag frågade om jag ska släppa ut de här på en gång och bara sätta en vanlig toff. Förstår du vilka snygga toffsränder du kommer få om du har dem där i regnet och de sen torkar? Bara de här två, sen bara... Nej, men frågan är om jag ska... Det kommer vara så här. Men frågan är om jag ska ta ut och bara sätta en toffs istället för den här, och de här kommer ju... Men varför tror du att jag gör så här? Ja, jag tror jag får göra det faktiskt. Det var tur att jag inte lockade om håret då. Jag hade lagt fram det för att jag skulle locka om håret. Förstår du vad jag hade skrattat om du hade lockat om? Nu ska vi ge oss ut i ösregnet. Hur känns det? Bra, vänta. Vänta, nu får vi gå som inte stör. Nej, men gud, vi är inte...
Okej, nu var vi pinsamma. Du gick du nästan ut. Du pushade ut mig på sjuan. Men det var inte mer. Jag kände mig attackerad. Hon tog i alla fall en hoodie. Hon spontant. Det är ösregnar ute. Nu ska vi oss ut i det regnet och gå till Liseberg. Jag får väl köpa sån jävla poncho direkt. Det ska jag med göra. Det blir bra. Nu utgår vi. Till det här. Vi kommer inte ut på den här sidan eller? Nej. Nej, då får vi gå ut. Den vanliga, det blir bra så ni. Angelica vloggar där. Vi står här. Vi står nu i kön till Lisebergsbanan. Vi blev onekligen blöta. Men vi ska i alla fall åka något. Och nu blir det den Lisebergsbanan. Det blir bra tror jag. Angelica mobbat oss så det räcker. Jag och Jossan känner oss helt färdiga efter Lisebergsbanan. Och Angelica skrattade åt mig hela. Jag bara, herregud. Hon bara, men det här är bebisgrej. Jag bara, okej. Okay. Alltså jag har nog aldrig skrattat så mycket under någon. Jag kommer dö. Jag kan inte förstå att det inte är ingen bebisgrej. Nej. Vi är väl vuxna här. Det är Angelica som är 14, det är det vi säger. Hon har inget konsekvenstänk utvålmat än. YOLO, man lever bara en gång. Så är det verkligen. Everything. Smooth everything. Nu står vi i Colorado. Vi har köpt såna här fina ponchos nu som vi inte ska bli. Angelica bara, ska vi verkligen ha en sån? Jag och Josa bara, ja! Vi är gamla pensionärer. Men nu står jag här och prasslar. Ja, nu ska jag stå och prassla. Det är fint. Nu ska vi i alla fall inte vara något blöta idag. Ja, man ska få den också. Ja. Är kamerorna vattentäta? Alla tre har ju likadant, tänkte jag. Är det vattentätt? Nej, inte vattentätt. Det spelar ingen roll. Jag ska inte bada den, tänkte jag. Den är inte supervattentätt. För er som inte har varit på Liseberg så är det ju alltså man åker i. Ja, där ser ni jävligt mycket. Det här var bra b-roll. Men ja, man åker som en liten ring. Jag ska se om jag får upp kameran där inne, ska ni se. Är ni taggade på lite Colorado? Oh ja. Jag är nog det. Den här har inte heller åkt på jättemånga år. Nej. Eller ja, jag åkte den för någon vecka sedan. Vad säger jag? Ja! Jag hann nog klicka ner. Säg det igen. Vi är redo att bli våta. Det är monetized. 12 år gamla. Nu. Oj vad det snurrar lilla Josefin. Nu åker vi. Jag bara, vi hade inte blivit blöta alls. Sen tog jag upp kameran, den bara pff. Det går bra nu. Ja, vi är redo. Lite mer måste vi få, tycker jag. Kom igen! I blöte! Lite valuta för pengarna. Ja, ja. Vi kommer. Hon är inte redo. Oh, jag bara! Nej, jag ser ju inte vad som händer! Skräcken bara! Vi tänkte nu när vi ändå har ponchorna på oss att vi skulle åka flumride. För er som inte vet vad det är som är väldigt långsam, vad ska man säga, berg- och dalbana. Som man åker i vattnet, så man sitter så här liksom och åker i vattnet. Så det ska vi åka nu när vi ändå har ponchorna på. Nu blev det väldigt mörkt. Hallå! Och sen har Angelica en bokad tid på Valkyria vid 19 sen. Så vi ska åka någonting mer här emellan. Säkerligen sen ska vi äta middag. Nu ska vi se om den här settingsbrynen har funkat. Alltså jag fick ta mina fransar för jag ser ingenting typ. Helt grumlig, nu måste vi gå och försöka få av det här sminket. Hur ska det gå? Åh, det var kul i alla fall att åka flumride. Men jävlar, jag satt längst fram. Och jag är numera mer vatten än torr. Jag är jätteblöt, jag ser ut som en blöt hund. Tjejerna är här. Nu ska vi vinna Dumle eller Geisha. Jossan kommer välja Geisha om hon vinner. Och jag kommer välja Dumle. Så vi får se nu då vem det är som vinner på de här. Jag har två stycken här. Kom igen nu. Det är väl klart att vi ska vinna. Vad ska vi annars spela för? Ja men snälla, det är klart att vi ska vinna. Geisha for the win. Nej. Nu kör vi. Till 16-24 har jag. Så långt. Ja vad fan. Josefin, vad gjorde du precis nu? Alltså snälla. Ja. Vem är hon? Vem är hon? Ja det går bra nu. Nu ska vi gå och äta Max. Klockan är 21 och något. Och då stänger snart. Ja, Max har väl inte stängt. Nej men. Åh herregud. Du trodde att de skulle. Då hade vi fått äta kyckling till idag. Ja men det hade man inte klagat på. Nej. Så är det. Så nu ska vi käka lite Max. Och sen kanske åka något snabbt du vet precis innan de stänger. Så kan Angelica få springa upp någon. Kanske en jukebox som avslutning. Ja det skulle du kunna göra. Det fixar jag nog. Jag är glad för din skull Josefin. Ja, jag är. I hate you but I'm very glad for you. Gud vad det luktar här.
Fis. Gås. Smickrande ljus. Nu sitter jag inne på Max. Jag har cheese fries med extra jalapenos. Och en halloumiburgare. Och Fanta. Gott. Gud, jag är så äcklig nu. Jag och Angelica ska ju imorgon, det kommer ni ju få se. Följ med på såklart eftersom det är en helgvlogg. Vi ska ju på spa imorgon bitti. Så det blir ju i alla fall perfekt att jag inte duschade håret idag efter allt det här. Så det blir ju roligt. Nu ska vi äta lite mat innan det börjar bli dags att åka hem. Det blir nog någon åktur på någonting mer kanske. Men det var ju kul. Det var ju kul att Jossan fick välja kexchoklad. Det är ju allt hon pratar om. Eller att vinna någonting. Nu ska jag äta mina jalapenos. Nu är vi på hotellet. Har du haft roligt? Ja! Så kul. Kolla vilken fin utsikt vi har. Fantastiskt. Alltså det kom ändå bara det där regnet som kom skyfallet innan vi skulle in på Liseberg. Men det var ju som en dusch. Ja, verkligen som en dusch. Alltså. Gud, lyssna på era fötter. Nej men driv. Men jag var ju helt genomblöt efter Flume Ride. Holy shit. Nu ska vi göra oss i ordning och gå och lägga oss. Prata lite skit och lägga oss. Jag tänkte visa er vad jag har ställt upp här. Här har jag lite utav min hudvård. Jag packade ner någonting jättesnabbt innan jag åkte. Med ingen större eftertanke. Men ja, sen har jag lite sheet mask som jag tänkte att vi kunde ha imorgon när vi ska spa. Lite makeup. Men det blir nice. Men vi fortsätter vloggen imorgon helt enkelt. God morgon. Nu var jag tvungen att tänka vilket språk jag skulle prata. För jävligt. Angelica som sagt vloggar ju på engelska. Så när hon tar fram kameran jag bara... Very good morning, I never speak in English again. Trots att jag alltid har varit ganska bra på engelska. Men man märker ju det. Jag använder ju inte min engelska någonting. Jag skriver, du vet, någon kommentar där, du vet, och tittar på dem. Men hon, den där fjanten där bakom, hon pratar ju engelska varje dag med er liksom. Så är det, vi sitter på hotellet nu, klockan är någon gång innan 9. Vi sovnade inte när jag slutade vlogga igår. Vi sovnade någon gång efter klockan 12. Jag låg och pratade skit. Så är det ju alltid. Det kunde man ju ha vetat. Det kunde man ju räknat ut mycket. Verkligen. Men nu så ska vi gå ner och äta frukost. Mm-hmm. Och efter frukost ska vi spa. Göteborg visar sin finaste sida. Med andra ord. Pissregn och grått. Men alltså det är samtidigt lite skönt. För att jag tror att det betyder att det är typ lite mindre folk på stan och sånt sen. Vi ska spa nu. Här på hotellet så har vi bokat upper spa. Och det är ju den här poolen och det, du vet, som är utomhus. Som hänger. Ja, ni får se. Ni som vet, ni vet. Ni som, you know, you know. Jag är trött. Men jag tar med ner till frukost givetvis. Så får ni följa med och äta. Jag är så peppad på frukost. Men jag, alla säger att det är väldigt bra mat i Gotia Towers. Men jag vet inte med frukost, jag har inte hört något. Men det är ju fint hotell, det måste vara bra frukost. Ja men jag tänker det, men mitt enda krav är ju, är det goda pannkakor? Eller våfflor går också bra. Är det det så är det godkänt. Men jag är ju så jävla vuxen, jag vill bara bra gott kaffe. Ja, och det är typ det jag som vi alltid sover på i Stockholm. Jag sover alltid, alla gånger nu när jag varit allting. Älskar det, frukost, allting. Kaffet. Jag sover på Haymarket, Haymarket rules. Haymarket är på Hötorget eller? Mm. Det är så fint. I love it! Ja, men jag älskar att sova på Birger Jarl för att jag vet exakt nu vart allting är och det är väldigt nära till allting. Åt det hållet. Jag är inte så mycket inne vid stan liksom. Men jag är ju shopaholic! Ja det är hon ju i och för sig. Aldrig, man var på maken, kvinna som handlar. Men, nej jag bara skojar. Du känner jag mig attackerad. Attackerad vad damen. Nej men så att jag ska inte göra en huvudvårdsrutin och ingenting nu för att vi ska gå ner och käka frukost. Vi har åkt till våning 2, vi står ju som sagt på våning 16. Och nu så går vi, Angelica tar på sig jeans, jag bara sovkläder. Jeans är inte så. Nej men det är kläder. Så nu går vi till frukosten. Alltså det jag kan säga är att det är ingen litet hotell här eller? Undrar hur många rum det är? Alltså hur många som kan vara här samtidigt? När det är fullakt liksom. Holy moly. Nu är vi på hotellfrukosten, men herregud. Men jag kan ju säga att ni hittar mig här borta någonstans. För där är det en pannkaksbuffé på väggen. Så Angelica kan gå i den vanliga kön och så går jag dit då. Men det blir nog bra. Som Angelica sa precis, det här är ju eventhallen verkligen. Så här ser min lilla frukost ut. Lite macka, brie, vattenmelon, vaniljyoghurt, pannkakor of course, kaffe och sen tog jag faktiskt fläderjuice.
Vad har du på din tallrik, min sköna? Macka, melon, grape, mögelost, livet. Yeah. Croissant, livet. Och yoghurt med massa kanel. Och så är det lite frukt under. Bra. Så nu ska vi äta våran frukost och njuta av den innan vi sen ska direkt till spat. Kolla här. Det är bra när vi vloggar båda två. Kolla. Men ni hör ju. Ja, jag behöver ju inte Nary, va? Oh, holy man. Tur att de har lagt ut såna här. Nej gud, jag kan typ inte gå nu bara för att du sa det. Åh gud, jag går nu. Justan hade aldrig klarat av det här. Ni skulle ha sett min min, hörni. Jag är ju höjdrädd som inget annat. Men det här känns liksom, det här känns på låtsas. Men där var det sån här glas och hon bara står där. Hon kan ju, ja. Har du livsförsäkring? Nu har vi våra morgonrockar och bikini, eller baddräkt i kväll. Och nu står vi då på den här bron igen. Jag tänkte att jag skulle passa på att vlogga lite innan vi går in i spat, för att det kanske inte är jättemånga som vill att man ska vlogga. Jag tror att det är lugnt, men man vet aldrig. Det regnar ute och det sa jag till Angelica i morse, att om det ändå ska regna så hoppas jag att det är regn tills vi ska vara ute i den här poolen som är som en infinity pool. Så det blir nog nice, tror jag. Insidan utav liksom rummet. Jag vill ju inte fota eller filma alldeles för många människor sen, men det finns liksom som olika rum och zoner och pooler. Och här då är ju liksom en utav innepoolen, och där går man också ut till den stora infinity poolen som vi sedan såklart ska ut i. Welcome to Upper House Spa. Kolla, här är liksom en supermysig pool. Som inte kommer vara så mysig snart, för jag och Angelica ska dit och hålla låda. Nu är vi ute i utepoolen. Jag står och fryser fortfarande, där är Angelica i poolen. Och det här är som sagt då en infinity pool liksom. Så den här sticker liksom ut från byggnaden. Så man kan se neråt. Jag ska inte titta ner, kan jag säga. Det är så coolt neråt. Ja, det tror jag det. Så här är det, alltså det är ju helt magiskt. Det småregnar lite grann, så jag ska också ge mig in i poolen alltså. Men shit vad fint. Nu är vi i poolen. De andra gick upp lite, det har varit lite folk här snart. Så tänkte vi, då kan vi filma lite. Men så här ser det ut, så jag vet inte om ni ser det, det är så immigt. Men det är liksom, man ser ut över hela, man ser ut över hela Korsvägen, stora delar av Liseberg. Så himla coolt. Och det här är jättevarmt, vad kan det här vara, 38? Ja. Ja. Vad säger du, Angelica, var det här värt det? Tycker du det inte är läskigt att titta ner alls? Vad sa du? Tycker du inte att det är läskigt att titta ner alls? Nej. Alltså här under, nu bubblar det. Det startade lite bubbel här, men det var plain. Ja, alltså, nej. För det var plain nyss. Och då såg man ju ner bilar och sånt liksom. Man bara, men det är faktiskt inte så farligt som jag trodde att det skulle vara. Jag trodde nog att det skulle kännas värre. Men det är nog vattnet som gör att det känns väldigt fantastiskt. Ja, men det är väl det. Nu går Angelica i poolen där. Nu ska vi få se här. Nu ska jag bara... Jag ser det Korsvägen som de bygger om. Det här är vår fina utsikt. Fantastiskt. Oj, nu är det på att ramla. Sen har vi Paris i hjulet. Och där har damen lagt sig i poolen. Dit ska jag också ge mig nu. Nu har jag bytt tillbaka till kameran. Nu har vi varit... Tant ska komma upp. Hon bara... Vi duschade, tvättade håret, och det är här nere. Så nu har vi gjort det. Och nu ska vi gå och checka ut därifrån och gå till hotellrummet. Oj, nu är jag på rampen. Nu har jag en liten shitmask på mig. Och det, där står Mumintrollet. Nej men, så. Hur känns det? Det känns bra, jag känner mig lite restriktad. Jag tror inte mitt ansikte är gjort för smärg. Jo då. Nu har vi varsin shitmask på. Angelica valde den här från Dr. Jart. Det är Soothing Hydra Solution. Den tror jag att jag har haft innan. Och sen tog jag den här som är Vital Hydra Solution. Så nu ska vi bli preppade och återfuktade efter. Jag ska göra lite chips genererade det klippet. Ja, det går bra. Jag ska gå och dricka upp min cola, ja. Så nu ska vi, vad är det? Du ser helt så här. Men jag känner mig helt så restriktigt bort. Ja, ja visst. Så att jag svarar på lite kommentarer sen. Ja, det kanske går göra. Så nu så ska vi givetvis ta det lite lugnt en stund innan vi ska göra oss i ordning, innan vi ska åka. Jag ska föna mitt hår när jag har den här på mig, tänkte jag. Save some time, men först koka cola. Nu är jag väldigt gröv och väldigt färdig. Jag tänkte visa er vad jag har använt för någonting. Jag har lagt dem här så ni får se. Kaja-paletten.
använder Norvina. Det här är nummer Mini Pro Pigment Palette Volume 2. Det här är mitt favoritläppstift från Beauty Act Instant Bare. Hydra Grip-produkterna givetvis, lite cream bronzer från Fenty, Stay Naked från Urban Decay, de nya rougen från Rare Beauty, jättefina, Pure Concealer, en av mina favoritfransar från Your Lashes, Charlotte Tilbury puder. Så nu ska jag föna håret, det ska Angelica också. Så sen så ska vi ge oss ut på stan och handla saker, äta saker. Jag tror att det blir sushi. Det är ju gott. Då ska vi gå till, och jag kommer inte ihåg exakt vad den heter nu, men den som ligger på Vallgatan i Torgpassagen. Den är riktigt bra. Vad fan heter den? Jag tror att den heter Mr. Young eller Mr. Shu kanske. Den är i alla fall supertrevlig. Dit ska vi. Det finns också lite annan mat än sushi. Mm-hmm. Om man vill ha mat, men sushi är tis. Jag tror de har dumplings och så, men gott. Nu sitter vi på Mr. Shu. Jag har tagit varsitt glas vin. Mm-hmm. Och beställt, du tog Baobans. Ja, jag har ätit det, mitt roligt. Ja, jag hoppas att hon tycker om det, jag tycker jättemycket om det. Mm-hmm. Och jag tog yakitori. Så det blir bra, med ris, för jag gillar inte det här. Nej, jag följer också ris. Mm. Mm-hmm. Så, skål min vän. Skål, let's go shopping later. Yeah. Mm. Här är min mat. Det är alltså kycklingspett med teriyakisås, vitlökssky i botten, grönsaker, ris. Mm. Och det här är, vad sa vi nu? Baobans. Ja. Och du tog yakiniku. Ja, det gjorde jag. Åh, men, oh, det ser, det så, ser gott så, ut. Så gott ut. Jag tror att du kommer att njuta. Mm, I think so as well, alltså. Nu är jag tillbaka på Kao. För er som inte vet det, jag var här i måndag med min kompis Emma. Alltså, för en vecka sedan då. Och då handlade jag massor. Bland annat så köpte jag, nu ska vi se, den här från A Lab on Fire köpte jag då. Och det är Messy Sexy Just Roll Out of Bed. Och den är jätte så här söt och härlig, som jag tycker om. Och Angelica är verkligen tvärtom. Så hon doftar på allting som jag aldrig skulle ha på mig. Och det är ju bra i sig. Så nu var vi här, det är så fint. De har ju, Kao har ju en annan typ av butik. Det är väldigt curated, det är väldigt valda dofter. Alltså de säljer saker som ingen annan säljer. Det är jättemycket, ni ska få se här. Det är väldigt mycket, alltså vad ska man säga, parfymer och så som inte finns någon annanstans. Och Kao Parfumeri finns ju i Stockholm och Göteborg. Och Stockholmsbutiken är ju då lite större. Men det finns ju att göra verkligen. Och sen har de ju givetvis då, som jag köpte mer av, sminkdelen. Jag köpte från, bland annat har de Sorette, de har Westman Atelier. Och det är sånt som de är exklusiva på, eller vad jag tror i alla fall i Sverige. Så jag köpte både Westman Atelier och Sorette-grejer då. Och den, jag ska göra en video på det tänkte jag, så det kommer någon gång. Jag kanske köper något mer idag. Vi får se. Nu går vi här, vi har köpt kaffe. Kaffe i livet. Och huvudvärkstabletter. Huvudvärkstabletter. Vi köpte ju som sagt, nej jag sa inte det till er, det sa jag till Angelicas vlogg. Vi köpte varsin parfym. Ja. Oh. På Kao. Jag köpte bara en, hon köpte en fin, en samma som jag köpte, eller från samma märke som jag köpte i måndags köpte hon, vad hette den? Den hette Paris LA. Paris den LA. Hade Coca-Cola i huvudnoten. Just det. Mm, jättespännande. Och jag köpte bara av en slump så doftade jag på, den hette Amber Vanilla ifrån Laura Mercier av alla ställen. Den luktar så sexy. Ja, så sexy. Mm. Så det har jag i alla fall, det köpte jag fast jag absolut inte skulle ha en parfym till. Vi låtsas men att det inte hänt. Alltså det är så nära i tid med de andra parfymerna så det bara räknas som en. En och samma haul. Ja. Mm. Här har de öppnat en liten Kix. Precis här på Kungsgatan. Vi är inne på Sephora nu. Angelica är där bakom. Vi fick stå i kö en stund för att vi skulle få komma in. För det får bara vara 18 stycken här inne med personal. Så nu ska vi, jag ska inte stå och prata för länge för att jag ska, ja, vi ska komma vidare med våra liv. Men här är vi i alla fall. Min highlighter är pappen. Det är Kaja. Nu kommer vi från Sephora. Vi har varsin liten påse. Det regnar på mina glasögon. Nu kommer vi gå under tak här så det är lunch. Här kommer tak. Nu går vi i alla fall från Sephora. Nu ska vi gå in på Sephora. Så. Alltså jag skulle inte ha, jag bara, det är bara läppprodukter här, så kunde vi inte ha det. Så jag köpte två mini innan jag försökte, jag bara, den här kan du köpa någon gång om du känner på det. La den direkt in. Och du gjorde likadant. Ja, jag gjorde likadant. Så det blir nog bra. Nu går vi på Fredsgatan. Nu ska vi till NK. Men jag måste ju vlogga, säg någonting. Ja men, jag har ju min vloggkamera uppe och vloggar. Så jag kan inte kräva mer, så nu går vi på Fredsgatan i alla fall. Och det är, regnar ute nu, men här är det ju, alltså det är ju ute, men det är liksom
glastak. Jag ska ta kameran. Så nu ska vi i alla fall gå in på NK. Så det blir ju roligt, tänker jag. Absolut. Superdrive har vi nu. Nu är vi på... Gud vilket osmickrande ljus. Nu är vi på... Alltså på riktigt, är du... Varför är det så i sminkbutiker? Jag vet inte. Det är så här, direkt uppifrån ljus så får du se 273 år gammal. Där! Nu står vi i alla fall inne på NK vid Mac-grejerna. Vi har hållit på att titta på de nya... Luster läppstiften. Jag hittade den som heter Business Casual som jag tyckte var fin. Vad heter den som du gillade? Thanks, it's Mac. Jag älskar namnet. Så kul. Älskar namnet. Så det var kul. Men som sagt, ljuset här var ju bra. Oj. Gud vad unga ser ut. Nu står vi i hissen igen. Nu ska vi ta ett glas, ställa ifrån oss grejerna. Och sen ska vi ut och käka lite senare. Men nu så ska vi ta det lite lugnt en stund. Lasta ifrån. Ja. Det blir bra. Här bor vi. Eller inte precis här, men... Lite längre bort, här alltså, bort. Den enda som fick kläder på Fredrik och Ricardo. Jag älskar att det är kararna vi handlar för. Är det riktigt så här wifi-material när vi bara... Klart att gubbarna ska ha lite... Ja, de ska få. Ja, de fick ju faktiskt två var. Ja. Sjukt, nice. Skål hörni, vi har bokat bord på en restaurang nu. Vi sitter, vi har öppnat de här var så goda för övrigt. De här var de som var i kylen, det är en prosecco. Jag brukar inte gilla när de är supertorra, men den här var jättegod verkligen. Den var god. Så det sitter vi och tar varsitt glas, eller två, eller fem, eller tolv. Eller det som erbjuds. Ja. Och sen har vi bokat bord på fiskekrogen på Lilla torget. Och det såg så jävla gött ut. Den menyn såg riktigt nice ut. Så det ska vi göra, men jag tänkte, eftersom jag kommer inte göra någon haul med det här, tror jag, för så mycket köpte inte jag idag. Det ser ut som att du håller upp en jävla bar i Men jag tänkte att jag skulle visa vad jag handlade. För det första så lurade Angelica på mig de två sista utav de här små Natasha Denona. De är så fina. Behöver du hjälp eller? Hello, I am a professional YouTuber. Mini Love, den har hon sålt in bra. Och sen tog jag också... av minipaletterna. Ja. Och sen tog jag Sendo. Sendo har jag gjort en video på min kanal. Undrar om den ens är liven. Jo men jag har sett den. Jo, ja, visst har jag gjort det. Jo men det har jag gjort. Ja. Men den i alla fall, och den har jag använt riktigt mycket bakom the camera. Jag stod faktiskt och höll den när man skulle ta med den idag, men jag vill inte, även om jag inte reste så långt, så vill jag inte lägga ner, ja, för jag vill inte ta sönder den där Tarsidona palett. Men de här är asbra att resa med. Ja. Jag har ju visat de här massa gånger, jag brukar ha dem med mig när jag vloggar och sånt. Jag tror att jag har alla. Förutom de här två, så de köpte jag. De är fina, och det roliga med Sendo skuggorna är att det inte är samma som i stora paletten. Och ja, passar det jättebra ihop. Just det, nu ska vi se. Du kan... Hej jag! Och sen så köpte jag på Kao Parfumeri som jag var. Jag vloggade ju där inne, jag var ju där med mig. Jag skulle absolut inte ha någonting, men jag köpte den här. Det är från Laura Mercier och den heter Ambre Vanilla. Och det var så otippat för att jag skulle inte ha något. Jag bara, gud, jag spenderade så mycket pengar jag bara förra veckan sån. Och då tänkte jag, ska absolut inte ha, men den här tilltalade mig. Oj, men frågan var egentligen den, alltså. Det lutade så gott. Så den ser ut då alltså så här. Superfin, jag tror jag ska ha den ikväll, vi kör. Jag vill ha min nya parfym, jag är så peppad. Alltså, den luktar som en mogen vanilj. Inte en tantig vanilj, men en sexig vanilj. Så so, I really like that. Och nu kommer jag nysa för att jag sprutade det parfym. Är du en sån som nyser när du... Men det var bara för att jag fick... Åh, jag fick en sån liten. Och sen, här ligger mina kvittor. Sen så köpte jag på NK. Precis som Angelica också gjorde, vi köpte varsitt sånt här av de nya läppstiften från MAC. Luster Glass. Jag köpte färgen Business Casual. Och hon köpte, hon tycker det är kul. Thanks, it's Mac. Så nöjd. Alltså, och jag tror jag ska göra så här. Ni är min kamera nu. Prasslar jag lite. Gör det, prassla på. Prasslar. Det här är då, så här ser färgen ut. Förlåt. Nu är ni är min kamera nu. Ni är min kamera nu. Är de inte din? Alltså, vad säger du? Nej, ni är min spegel. Ni är min spegel nu. Jag skrattar ju så graciöst alltså, min fan. Bara lite så här. Jag tyckte det var, åh, den var jättefin färg. Den var fin. Nu tog jag bara lite grann, inte så bra spegel. Jag ska ta på mig det. Den ska jag ha på mig ikväll. Där behöver jag inte. Det luktar gott i rummet nu. Ja, men visst luktar den gott? Helt vansinnigt god. Jag visste inte ens att Laura Mercier hade parfym. Sen köpte hon samma variant av parfym, eller samma märke som jag köpte i måndags. Alltså A Lab on Fire är alltså märket. Det köpte Angelica, och du köpte doften, vad heter den? Paris LA. Men åh, hallå, det är en upplevelse. So bougie. Den luktade jättegott. Jag kommer inte ihåg vad noterna var i den, men Coca-Cola. Ja, just det. Doften var ju Coca-Cola, så himla nice. Sen köpte jag
på Sephora köpte jag 3 saker till. Kul att alla läppprodukter, jag brukar inte handla så mycket läppprodukter. Var den så bra? Alltså jag är så exalterad. Jag älskar att jag och Angelica inte är ett ensprut typ av parfym. Vi bara... Men jag gillar inte att göra det när jag går utanför dörren, för det är synd om andra stackare som inte vill ha mitt parfym med mål, men jag vill ha det. Men jag applicerar ju parfym 3 gånger om dagen. Oftast inte samma parfym, utan vad jag känner för lite. Ja. Jag köpte sen 2 saker till ifrån Huda Beauty. Och som sagt, det är lite otippat att jag handlar så mycket läppprodukter, för det brukar inte jag göra. Du brukar inte testa så mycket läppprodukter. Alltså jag testar gärna nya, men är det någonting som jag får hemskickat? För att jag och Angelica har pratat mycket om det med PSO, du får ju otroligt mycket ögonskugga och sånt, eftersom hon obviously gör mest så. Men är det någonting som jag får hemskickat så är det läppprodukter alltså. Men jag tror att läppprodukter kommer få ett otroligt alltså uppsving nu efter alla maskförbud och försvinner i det tror jag också. Jag tror att det kommer bli jättemycket läppprodukter 2022 kommer bli året med läppprodukter. Det tror jag också. Men jag köpte i alla fall då från Huda Beauty, de här är plastar, jag orkar inte öppna dem, men jag köpte vad heter det? Muted Pink Lip Pencil, de var väldigt slutsålda. Så jag hoppas att de är bra. Men det här är deras Lip Contour 2.0. De har ju haft en annan variant innan. De har inte fått en bra recension. Nej, men de här har fått en jättebra. Så jag köpte en muted pink, alltså det är typ en lite mavig pink. När du och jag stod och tittade på dem där, jag bara, jag vill inte ha dem, men det bara rosa. Du bara, rosa! Jag älskar ju såna här smutsiga rosa. Jag vill ha nudfärger som nästan är lite åt det gula hållet. Ja, det gillar inte jag. Och då köpte jag i alla fall också då, jag testade ju nyligen i en video de här matta. Nej, jag spelade in den igår. Den har nog inte kommit när ni får se den här vloggen. Men jag spelade in en bestseller från Cult Beauty. Och då testade jag deras matta. Och obviously så blev jag ju imponerad. För nu har jag köpt ytterligare en form. Alltså det här är Power Bullet med cream. Och den köpte jag i Sweet Cheeks. De svartade så fint. Så fint. Och det sista jag köpte var ytterligare en läppprodukt. Och det är också från i måndags. För när jag var då på stan med Emma. Då hade hon det här på sig. Och jag stod och höll i den här. Liksom, hon hade väl det på sig när vi började ses. Sen gick vi till Sephora, var inget mer med det. Sen när vi fyllde på läppstiftet liksom, när vi hade varit på Sephora typ och varit käkat och lalala, då tog hon upp det här, jag bara fan, den där skulle jag ha köpt. Vad var det för färg? Jag fattar det inte. Är, du ska få se, det är som en movie pink då. Men jag behöver hjälp. Men jag kan ta det är den här jävla tejpen. Alltså de tejpar ju alltid i butiken för att men människor. Men det är ju jättebra. Ja, men det är ju bra för människor kan inte uppföra sig. De öppnar allt möjligt och bara. Det är så chockerande hur ofta folk bara. För det är ju stöld alltså. Ja men de förstör ju produkterna liksom. Det är jag är jättebra. Och testarna ser ut som en jävla dödstrap liksom. Så det här är en av deras mer pigmenterade gloss. Det här är inte de skimriga glossen. Jag har den cream. Det är ju, och jag har en sån här sen tidigare, men jag har den mer brun, den som du hade tyckt om. Den gulbrun, men jag har den också. Och jag älskar den. Men det här är en typ av färg som jag skulle använda varje dag. Och jag vet att jag gillar formulan, så jag köpte den också. Så att, väldigt otippat att jag köpte 4. Du köpte verkligen 4 läppstifter och en parfym. Och paletterna då. Jag menar väldigt otippat, jag kan ju sikta rätt. Väldigt otippat att det skulle bli det. Det är verkligen inte min, men det är väl också så. Det är väl kul att köpa sånt ibland som man inte brukar köpa själv. Ja, men det var väl så jag sa också. Jag bara, ingen ögonskugga. Hur bra. Ja. Den här har jag på mig hela dagen idag. Jag vet inte om jag visade det innan. För jag ändrade mig i morse, jag hade någonting annat på mig först. Och sen när vi väl gick ut genom dörren, när vi hade checkat vad eller vad det var, då tog jag på den här istället. Det här är så jag bra. Jag var så nära och packade det. Det här så är Mellomav i Linda Hallberg. Nej, LH Cosmetics. Nya, den här är, det är min favoritfärg också. Den är så fin. Alltså de är så lätta, de är så tunna liksom. Ja, nu ska vi sluta köta mer och fortsätta köta med oss själva. Nu har vi gått av spårvagnen. Vi stannade nere på hotellobbyn lite och tog en drink. Glömde bort att vlogga. För att vi är professionella. Och nu ska vi gå bakom den där bygggrejen där. Så ligger då fiskekrogen och dit ska vi. Och jag är väldigt taggad. Jag tror att jag ska beställa en skalingsplatå. Oj, oj, oj. Jag tror det. Jag tror att det är där jag är. Kolla boven! Nu sitter vi på restaurangen. Det är väldigt högljutt här inne. Så att, men det här är alltså menyn. Det är alltså en fisk och skaldjurs restaurang som är otroligt populär och väldigt fin. Så jag är väldigt glad att vi har fått ett bord. Angelica och kissar. Så jag sitter här och vi har precis beställt in en flaska Riesling som är mitt favorit. Så det blir härligt. Nu har vi fått våran förrätt. Jag har hummersoppa. Och hon har lyron. Det där var väl perfekt storlek på en förrätt. Och så har vi givetvis det bästa av det bästa. Gå på fiskkrog, älska bröd. Alltså jag älskar det, det är så gott. Men det här ser ju helt fantastiskt ut. Så gott. Det här är min första smak. Oh yeah.
den var god. Helvete. Var god. Oh. There's an influencer here. Angelica, nu har vi fått våran skaldjursplatå. Så himla gott. Dig in my love, dig in. Kör. Jag hatar de här. Ja, de får du äta hur många du vill av. Jag vill inte ha dem. Alltså det var så gott. Nu har vi ätit upp. Det ser ut som ett slagfält. Men alltså det var så himla gott verkligen. Men vi sa det båda två. Alltså det är ju mycket mat och så. Men man blir ju inte såhär tvärmätt. Jag är glad att vi tog förrätten. Men nu ska jag tvinga Erika att beställa en efterrätt också. Men vi kan ta det lite lugnt emellan. Men jag ska tvinga henne att dricka lite mer. Och äta lite efterrätt. Det har vi förtjänat efter den här helgen. Men det var verkligen helt fantastiskt gott. Så båda har ju varsin sån här liksom. Men det var verkligen värt varenda krona. Det är inte jättebilligt liksom att käka skaldjursplatå. För skaldjur är dyrt redan från början. Och så ska ju givetvis restaurangen ha sin del. Men det var verkligen så fint. Jag bara, influencer vilken grej. Angelica bara, man får aldrig äta någonting. Jag har valt en rabarber efterrätt med en god gindrink. Vad var det du beställde för dricka? Något surt. Det här är en whiskey sour med någon slags twist med bourbon. Nå, ja, gott. Det lät, och det var ju inte. Ja, och marängsvis vet du. Oj, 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 damen kommer leva nu. Oj, oj, oj. Nu lever vi. Nu går vi ifrån restaurangen. Nu har vi druckit både ganska mycket vin och väldigt mycket mat. Hur bra var det inte? Vi har druckit mycket mat. Nu är vi på hotellrummet. Oj! Yeah. Nu är vi på hotellrummet i alla fall. Jag ska tvätta av mig sminket för jag är så jävla trött på de här fransarna. Det ska gudarna veta. De är jättefina. Men avskav dem. Oh. Och nu ska jag tacka för mig för idag. Ni får lite recap till imorgon, ni får hänga med en stund till. Angelica åker hem vid 13:00. Så efter det ska jag hem. Och ni får följa med imorgon. Jag har hört en liten fågel, aka Mac-tjejen på NK, att sommarkollektionen från Mac finns på Åhléns och Kicks. De hade hunnit stänga idag innan vi skulle dit. Mm. Så vi ska ta det. Alltså vi måste checka ut vid 11. Mm. Vi har frukost vid 10:50. Och sen ska vi checka ut vid 11. Alltså mina fingrar luktar räkor fortfarande. Ja, räka. Så, vad var det Erika då kallade dem? Kräkor. Kräkor, ja. Geni. Vad är det här? God morgon. Jag, eller vi, har precis vaknat. Nu ska vi, eller nu ska jag, eller nu ska vi, jag vet inte. Det är oklart med hur många det är på denna grej. Så ska vi plocka upp våra saker. Och sen ska vi äta frukost, sen ska vi dra härifrån. Vi har utcheckning vid 11, nu är klockan 8:30. Vi har frukost mellan 8:45 och 9:45. Men vi ska checka ut där direkt efteråt, så vi plockar upp saker och det innan. Så det är klart. Jävla trött. Nej, det är jag inte. Jag har så jävla ont och jag har fått en blåsa under mina skor. Eller under mina skor, ja. Precis, det går bra nu. Under mina fötter. Och den gör så ont som fasen. Jag tror jag pratat om blåsan innan. Men i och med att jag har vloggat flera dagar, vilket jag inte brukar göra, och Angelica har vloggat, så jag har ingen aning om vilken kamera vi har sagt vad till. Och det betyder att om ni någon gång, det är ett hål i den här vloggen och ni bara, what happened? Gå och kolla på hennes vlogg. That happened. Så gör det, så löser det sig. Ingen aning, men jag har i alla fall blåsa under min lilltå liksom på insidan. Ajajaj, superont. Idag är det väderprognosen för denna afton är noll regn. Det är allt jag har att säga. Det ser inte blött ut. Vi sitter vid frukosten nu. Andrea och hämtar något. Där är hennes, här är min. Jag gav in till alla cravings idag och struntade i allting som jag tyckte skulle vara gott. Jag gillar bara pannkakor. Eller nej, det gör jag inte. Men jag tyckte att jag bara skulle äta pannkakor. Så nu så har vi hämtat det liksom. Det blir bra. Kaffe. Jag har då svädjuice, kaffe, pannkakor, vattenmelon. Angies tallrik ser lite mer, din tallrik ser lite mer så här. Men choklad med finns. Okej, okay. Jag tänkte mer så här varierad och så här. Hela kostcirkeln kanske, jag bara ägg och mjölk, ja. Nu har vi checkat ut. Ja. Hur känns det? Det känns bra, jag är lite trött. Ja, jag med. Vi plockade ihop våra saker och checkade ut nu. Tog notan för. Jag fick det inte på video, men jag önskar att jag hade fått det. Ja, förlåt, roligt. Nej, men det går bra för mig, jag vill inte ha några följdfrågor på det. Slut på den här diskussionen. Nu ska vi sätta oss på en spårvagn mot Nordstan. Vi ska shoppa lite till. Så här ser sommarkollektionen ut. Det finns en ljusare highlighter här också.
Och jag ska köpa den här nu så att jag kan göra en video. Jag tror att det blir asnice. Paletten är ju så himla fin. Så jag ska försöka få upp den i veckan. Okej, Margareta går förbi. Det är en vanlig dag på Åhléns. Vi köper saker. Angelica har hela handen full med grejer. Jag går förbi här bara. Isadora! Colorburst! Hämta testen. Kan du öppna testen, snälla? Vart någonstans? Ni såg min initiala reaktion. Angelica, kan du säga det som du är mest känd för i hela ditt liv? Who asked for this? Who asked for this? Vad är det här? Men förlåt. Men vem är det som har suttit i ett rum och bara, ja men här är den rosa, vi kallar den för Colorburst. Jag blir provocerad. Vi står inne på Macforum nu, jag har mobbat Angelica till att skaffa en ny telefon. Hur ja. Känns det Angelica? Jag känner mig mobbad och fattig. Hon har ju en telefon som håller på att ramla ihop. För att hon, ja, detaljerna är oviktiga, men hon har väntat på att köpa en ny telefon bara för att de ska iväg och lite skit. Ja, och då så... Nu idag har jag mobbat henne till en ny telefon, så hon har köpt en likadan som jag gjorde. Fast det är en finare färg. Nu du, är det fika. Jag har en liten iste. Det är citron och passion. Och du då? En dirty chai latte. Dirty chai. Bulle och bulle. Bulle. I love me some bulls. Very nice. Very many English. Nu har jag lämnat Angelica vid tåget. Och nu har Fredrik, han kommer faktiskt hämta mig här inne i stan. Inte för att det är långt, utan för att jag har fått den här blåsan som jag har pratat om och gnällt över några gånger. Den är helt enorm nu, jag har så svårt att gå. Så Fredrik kommer att hämta mig nu och han har varit och hämtat koreansk mat. Så jag tänker att ni ska få träffa Harley en sväng sen. För att som, nu har inte jag pratat så mycket om Harley i den här vloggen. Och för er som inte vet så har ju Harley opererats. I inspelande stund så är det ju söndag, men i onsdags opererades Harley för urinblåsan och njurarna och lite. Och han är då väldigt, väldigt sjuk. Så nu så ska ni få träffa honom en super nice. För att jag vet att ni är många som har frågat på Instagram och så. Men det blir väl när vi kommer hem så får ni se. Och kan ni få se maten också kanske. Nu är mamma hemma och det är min lille bobe. Han har precis tagit av sig operationsdräkten. Hej. Jag tror inte jag kan visa hans mage, för då tror jag att de demonetizar videon. Tror du inte det, Fredrik? Jo. Men han är ju som sagt opererad då. Här har vi Fredrik fått och köpt nu. Innan han kommer hämta mig. Koreansk mat. Vad känner du för det, älskling? Jag är jättehungrig. Vad bra, jag med. Med det sagt. Då ska jag vinkla runt er. Med det sagt så säger vi hejdå. Du har inte varit med så mycket, men herr Fredrik. Ja. Och Holiday. Ska du säga hejdå, Holiday? Och då säger jag hejdå till kameran. Jo. Hej då hörni, ha en bra dag.